Hej och välkommen till denna videon. I denna videon, som ni kan se på titeln och vad jag har framför mig och thumbnailen, ska jag göra en mukbang. Detta är faktiskt min första mukbang, så hoppas att det här går bra. Innan vi börjar med videon så får du inte glömma att gilla videon och prenumerera på min kanal så att du inte missar någon av mina videos. Vi kan då börja med vad jag köpt. Som ni kan se här har jag köpt lite Dunkin-mat. Jag tänkte att jag skulle ta någonting hemifrån, men sen bara... Alltså jag vet, i mukbangs så ska man ju ha något köpt, tycker jag i alla fall. Jag tycker det är det jag ser mest i mukbangs. Så jag köpte från Dunkin. Jag har en milkshake här från Dunkin. Vanilj och karamell. Jag älskar karamell och vanilj. Jag har testat denna innan, men det var länge sedan nu, så jag hoppas den är god. Sen har jag även iste här. Jag älskar iste. Jag har lite ketchup här i en jättefin skål. För att man måste ju ändå ha ketchup. Alltså jag tycker om ketchup väldigt mycket. Så för mig så måste jag ha ketchup. Let's open the bag. Jag fick 2 sugrör. Jag har ett sugrör där borta också. Det vanliga. Pommes. Jag beställer alltid medium, mellan pommes och sen chicken nuggets, 9 stycken chicken nuggets och sen det sista, dipsås. Jajamensan, det är curry. Jag älskar currydipsåsen. Måste vara den godaste dipsåsen som finns på Dunkin. Vi kan börja med att öppna isteet. Det lät bra. Jag har is i mitt glas här. För att det är väldigt varmt och jag tycker is är väldigt mycket godare med is. Så, för is. När jag var i USA på språkresa med EF, jag kan länka alla mina EF-videos i beskrivningen så ni kan kolla om ni är intresserade. Jag var på språkresa med EF i Long Beach, California i 4 veckor. Jag gjorde 4 videos tror jag, eller 5 som finns på min kanal. I alla fall, när jag var där så, även om att kanske man inte vill det när man är svensk, så köpte vi Dunkin några gånger från Uber Eats. Och då så skulle jag beställa dipp. Och i USA som man kan förstå, gud, jag hatar att prata med mat i munnen. Jag vet inte hur jag ska göra detta. I USA så har de inte samma dipper som de har i Sverige. Så i USA så har de inte currydippen, bland annat. Men alltså jag är en barbecue-sås. Alltså jag älskar barbecue-sås. Alltså jag älskar barbecue. Oh my god, jag älskar det. Barbecue-såsen dock på Dunkin här i Sverige tycker jag inte är god alls. Så testade jag den barbecue-såsen de hade i USA på Dunkin. Och den var så god. Den var precis så som en barbecue-sås ska smaka. Så att när jag var i USA så beställde jag barbecue-sås för att de inte hade curry. Annars beställer jag alltid curry. Jag tänkte börja med att prata om lite om YouTube, tänker jag. För er som har märkt, jag tror inte det är många som har märkt det. Men om någon har märkt så har jag varit borta nu i 2 veckor. Alltså, det är ingen liksom hemsk förklaring. Alltså, jag hade inga videoidéer helt enkelt. Jag har massa videoidéer för sommaren och jag kan filma i sommaren, men just under de 2 veckorna så hade jag inga videoidéer. Jag vet att jag kunde göra en vlogg, men jag kände inte för att göra det, för jag har gjort så himla många vloggar. Jag kände att jag inte ville göra
två vloggar bara för att jag inte har några andra videor och jag måste inte. Och då kände jag bara, men jag har inga videor. Då struntar jag i 2 veckor, kanske 3, när jag liksom har fått upp mitt schema igen. Då kan jag fortsätta. Jag bestämde mig för att ta 2 veckors paus. Jag tänkte det, alltså det är ingen big deal. Så att jag gjorde det. Nu är jag tillbaka och nu kommer jag vara här till slut. Eller nej, kanske ta någon break. Alltså, jag vet inte. Men jag har i alla fall planerat helt sjukt roliga videos för sommaren. Vissa veckor har jag till och med planerat att det ska vara 2 videos i veckan, vilket blir jättekul. En på onsdagen och en på söndag som vanligt. Så stay tuned for my videos in the summer, because they are going to be a lot of fun. Jag är jättetaggad på dem. Alltså det kommer vara jätterolig sommar. Alltså nu så känner jag äntligen att corona börjar försvinna lite. Jag har hållit koll på vad myndigheterna säger. Och jag känner bara att det kommer vara en bra sommar. Kommer göra massa videos, det kommer vara jättekul. Ni måste kolla mina videos i sommar. Det skulle göra mig jätteglad. För jag kommer lägga ner väldigt mycket tid på dem. Så jag känner att den här inte ska stå här ute egentligen. Jag kanske ska ta en sup. Det var lite rinnig, den är jätterinnig, men det är nog för den har satt ute. Jag har nu också med mitt schema för sommaren gjort, jag vet inte om ni har tänkt på det, nya, lite ändrat på mina videos och vad jag har med i mina videos. Bland annat så är mitt intro helt nytt, helt annorlunda, inte likt något jag haft innan. Jag hoppas att ni tyckte om introt. Ja, jag tyckte det var fint. Jag har hållit på med det ganska mycket. Jag blev nöjd i alla fall. Jag hoppas att ni är nöjda. Jag tänkte nu med de här dagarna veckorna jag haft off YouTube, att jag skulle ändra lite på mina videos och ja, lite annat på kanalen när jag ändå är borta och sen när jag kommer tillbaka nu, som är nu, så är det lite annorlunda, ser inte ut som innan när jag varit borta 2 veckor. Jag tyckte att det passade perfekt, att, men då liksom, ja men då känner jag mig lite bättre för att jag har tagit off. Mitt outro är också nytt, så stay tuned for that in the end. I sommar kommer mina videos vara lite annorlunda. Det kommer inte vara majoriteten av vloggar, var blandat verkligen. Kommer det vara. Jag kommer göra några gymnastikvideos för att alltså jag har ju slutat gymnastiken, för er som undrar. Ja, jag går inte gymnastik längre. Jag tränar inte gymnastik. Men jag har fortfarande min studsmatta, eller som jag brukar säga trampolin, för att jag tycker att jag gillar inte namnet studsmatta. Så den kommer jag spela in mycket gymnastikvideos. Jag kommer också göra några utan trampolinen. Ja, det känns alltså för mig. Jag bara, jag kan inte göra någonting utan min trampolin. Så att det kommer det. Kommer mycket annat också. Det kommer ju massa vloggar under sommaren såklart. Det kommer komma massa sommarvloggar. Men det kommer inte bara komma vloggar, vilket jag tycker är kul. För jag tycker det blir lite tråkigt om man bara har det. Alltså, det är någon sak om jag har en vloggkanal. Då ska jag ju bara lägga upp vloggar. Men jag tycker det blir tråkigt om jag inte har det och gör bara det. Så, första frågan jag har skrivit ner och kommit på själv är, hur gammal är du? Jag tänkte jag skulle svara på den frågan. Jag har alltid skrivit min, jag har alltid min ålder i beskrivningen. Men jag är 17 år. Född den 21 augusti 2003. Så att jag fyller 18 detta året. Men jag har inte fyllt än, så jag är fortfarande 18. Och det är sjukt att jag fyller 18. Så nu till en annan då kanske. Bra fråga som kanske många undrar. Om jag ska ta körkort. Jajamensan, jag ska ta körkort. Jag har övningskört väldigt mycket redan.
Ja, det är klart. Jag fyller ju detta året. Det är ett år jag ska ta. Men jag har kört sedan jag var 16. Eller, jag började... När fyllde jag 16? 2019. Så början på 2020 började jag övningsköra. Och så har jag övningskört lite då och då. Kändes. Det kommer bli körkortslåg. Alltså jag har sedan första början tänkt att jag ska göra en serie, kanske två videos med bara körkortet, hur det går och ni får följa med mig i bilen när jag övningskör och på teori och kör uppkörningen. Kanske inte följa med på det, men massa ska vara med i de vloggarna. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Stjärntecken. Jag är lejon. Sen kan jag inte säga mer än det, för jag kan ingenting om stjärntecken. Alltså jag är inte insatt överhuvudtaget på stjärntecken, så jag vet inte ens vilket element jag är. Men jag är ett lejon. Favoritskolämne? Jag skulle ändå säga film. För er som undrar vad jag går på gymnasiet så läser jag film och regi. Jag går estet, film och regi. Vad vi gör är att vi gör filmer från scratch till klar film. Så vi skriver manus, vi skriver bildmanus, allt sånt. Vi filmar, vi skådespelar, vi sätter upp kamerorna, ljus, ljud, allt sånt fixar vi. Sen redigerar de, gör en plansch till filmen och sen har filmvisning. Så vi gör film precis som man gör en riktig film, gör vi, vilket är jättekul tycker jag. Sen i tvåan och trean så har man ett val inom ämnet. Antingen så går man manus och regi, alltså regissör, eller så går man foto och ljud. Jag har valt att läsa manus och regissör, eller regi. Det har jag valt att läsa, jag tycker det är väldigt intressant. Att få läsa mer på, lära mig mer och skriva manus och hur man agerar som regissör. Sen kan jag säga mitt favoritskolämne för vanliga ämnen, kanske grundskolämnen. Och då skulle jag säga att det är idrott. Jag älskar idrott. Min ketchup är slut. Jag älskar idrott. Vilken låt lyssnade du på senast? Det tyckte jag var lite roligt när jag hittade den. Fresh Air med Zayn. Ska vi lyssna på den lite tycker jag. Ja, det var den låten jag lyssnade på senast. Min Spotify. Kan jag lägga här och länka i beskrivningen. Jag har nästan alla mina spellistor officiella. Jag har mest så här throwback-låtar, musiksmak. Alltså jag har väldigt svårt att lyssna på ny musik. Alltså jag menar, jag gillar verkligen att sjunga till låtarna. Sen när jag sitter på bussen och så här ute i public så är det klart att jag inte liksom sjunger till låtarna. Åh, oh, nej! Jag fångar den. Men... hemma liksom så gillar jag sådana låter jag kan sjunga till, så att mycket throwback, väldigt mycket One Direction, väldigt mycket Harry Styles, Liam Payne, Louis Tomlinson, Zayn Malik och Niall Horan. Det är därför sick på det här. Så det, men också nya låtar hör jag också. Jag tycker ni ska kolla in min Spotify. Favoritpizza topping, här kommer det. Nu är jag den där, som är den där. Anna. Favoritmaträtt. Det skulle säga tacos. Alltså jag har sagt tacos så länge sen liksom tacos var det man åt varje fredag. Sen tacosfredag så har jag tyckt att tacos är min favoritmaträtt. Alltså jag tycker det är så gott. Så jag säger absolut tacos. Sen gör ju många, alltså alla gör ju sin tacos olika. Så jag skulle säga alltså den tacosen jag äter hemma är den tacos jag älskar så himla mycket. Favoritserie. I'll be there for you. Cause you're there for me too. Ja, jag tror det var lite Friends. Alltså jag är helt galen i Friends. Alltså, jag... Oh my god, jag älskar Friends. Jag kollar jättemycket. För två dagar sedan kom Friends Reunion ut. Och jag såg på den igår. Oh my god. En lite rolig fråga, eller svaret är ganska roligt. Första crush. Då säger jag att vi säger inte liksom.
Erik Sade. Erik Sade, den där svenska sångerska. Erik Sade, det var mitt första crush. Alltså, jag var ju jättestort Erik Sade-fans. Fan, när jag var liten. Älskar honom. Sen Manboy 2010. Då blev jag kär i honom. Och så var jag kär i honom hur länge. Första riktiga crush. Jag kommer säga hans namn, men jag kommer inte säga mer än det. Axel. Ni som vet vem han är, ni vet vem han är, ni som inte vet vem han är. Well, vad vill du helst bo i framtiden? Alltså, jag har alltid, alltså, eller inte alltid, men väldigt många år sagt att jag vill bo i LA. Jag vill det fortfarande. Men sen har jag också blivit väldigt mycket för London. I love London. Kan inte prata. Sen jag var där förra året. Alltså jag var ju fortfarande in love med det. Alltså innan har jag inte varit så himla fan, eller liksom tyckt London var något speciellt. Men nu, alltså jag älskar London. Jag har inte ens öppnat den. Jag älskar London. Jag ville verkligen bo där, men jag tror jag passar bättre i LA. Alltså det brittiska vädret är ju samma sak som det svenska vädret. Bara hur mycket mer regn som helst. Och jag vill inte riktigt ha det. Alltså jag behöver, alltså ska jag bo någon annanstans i Sverige så behöver jag komma bort från det här svenska klimatet med liksom alla fyra årstiderna. Jag tycker inte om det. Alltså jag gillar inte när det är kallt. Nej. Ja, jag vet att LA är inte hela tiden liksom ant, men det är nog mycket bättre än det svenska vädret. Så jag säger LA. Skulle du helst vilja ha en brittisk eller amerikansk dialekt? Jag skulle säga brittisk. Alltså jag tycker det, jag älskar brittiska. Vill du ha barn? Ja. Jag vill ha barn. Jag vill inte ha barn tidigt. Är du en morgonperson eller nattuggla? Jag är inget, kan man säga att man inte är något av det. Alltså, jag är verkligen inte en morgonperson. Jag hatar att gå upp på morgonen. Jag hatar att gå upp för att gå upp till skolan och gå upp direkt. Men jag vaknar ganska tidigt när det liksom helg. Typ idag eller lördag. Vaknar det 29. Det är ganska tidigt ändå. Jag brukar vakna väldigt tidigt liksom. Men det betyder inte att jag går upp så här typ 9. Jag gillar liksom att vakna, försöka somna om ganska länge. Sen ta upp telefonen en liten stund. Sen sätta på någonting, kolla på någonting 2 timmar sen. Alltså jag vet inte, jag har alltid gjort det här. Det är så här mina morgonhelger när jag inte haft någonting att göra har sett ut. Jag tycker om det jättemycket och sen äta ganska sent frukost. Så jag är ingen morgonperson. Men jag är heller ingen nattuggla. Alltså, nej, jag kan inte vara vaken på natten. Det går inte. Så att, ja, jag är inget av dem tyvärr. För att jag kan inte vara vaken på morgonen eller på kvällen. Jag är en dagperson. Men om jag skulle säga någonting så är ju definitivt nattuggare. Nu som ni kan se så ser det lite annorlunda. All mat är borta. Jag behövde äta upp sista pommesarna utan kamera. För att jag hade inga mer frågor att svara på eller något annat mer att säga riktigt, känner jag. Så att jag valde att äta upp det sista utan kamera och jag har sällat undan allt redan. Förutom mitt glas här med lite iste kvar. Jag är ursäkt för att den blir jättelång, men jag hoppas att ni tycker det är kul ändå. Att den blev lång och att ni tyckte det var lite roligt med en chitchat video. Eftersom att jag inte gör såna här videos typ aldrig, eller det händer väldigt sällan att jag gör dessa videos. Så jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du som sagt inte glömma att klicka på tummen upp och prenumerera på min kanal och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag att du kommer att kolla på min nästa video.